Här har vi Gunlög Frost. Gunlög Frost in i hinder nummer 3. Gunlög Frost alltså in i hinder nummer 3. Eva Goldbodin Weimar, hon gör nu entré i hinder nummer 2. Det är så lätt going on in obstacle number 3. We have Gunlög Frost and in obstacle number 2. There is Eva Goldbodin Weimar, both driving pony pair. Eva Goldbodin Weimar, hon har hela ryggsäcken full av SM-medaljer. Hon har lagguld i Nordiska mästerskapen 2009. Hon kör alldeles kanon tillsammans med Knistas Oki. Det är ett i Shetland, födda 99 och 05. A heavy bag with medals. She has been packing, Eva Goldbodin Weimar. She has medals from Swedish Championships and Nordic Championships. Now in obstacle number 2. Hon passerar sista foten här i hinder nummer 2. Nu lämnar hon hinder nummer 2 i full galopp. Eva Goldbodin Weimar. Going for Sweden, heading for obstacle number 3. Eva Goldbodin Weimar. Och Gunlög Frost lämnar där hinder nummer